Vill du ha en snabb lösning för vårtor? Använd Warty Liquid. Det är väldigt enkelt. Låt mig visa. Börja med att ställa flaskan på en plan yta och skruva av locket. Placera medlet försiktigt på vårtan och låt vätskan torka i ungefär 30 sekunder. Sätt sen på ett plåster och låt det sitta i minst 4 timmar eller till nästa applicering. Nu är du klar! Ut och ha skoj! Warty!